Johan Möllerström, jag är vd i bolaget. Jag är entreprenör i botten och jag drivs av att se bolag växa och människor växa. Och det här är ett fantastiskt spännande bolag. Det är ett av de mest intressanta projekt jag har varit med om. Vi är ett bolag som grundades 2011 och då hette bolaget Optifreeze. Och det är sprunget ur Lunds universitet. Det är forskare där som tittade på varför vissa gräs överlevde vintern och andra gräs inte. Och det är från det som egentligen bolaget är sprunget ur. Vi gjorde en fusion under det här året där vi slog ihop Optifreeze och Acaroma och satte ett nytt namn på det, och det är Opticept Technologies. Och bakgrunden till det är att Optifreeze såg en fantastisk möjlighet, eller vi ser en fantastisk möjlighet inom cut flowers, inom rosor. Och vi behöver skala vår tillverkning fort. Och den möjligheten fanns då i Acaroma. Vi såg att synergierna var väldigt, väldigt stora. Vi kan nu konstatera så här ett antal månader efteråt att vi hade rätt i det här. 1+1 är mer än 2 och vi tror att det är snarare 4 i den här uppskalningen. Och fusionen går väldigt bra, vi jobbar väldigt bra tillsammans, vi får ut synergier på ett väldigt bra sätt, vi är ett bra team. Vi är listade på First North, Nasdaq, och vi har också fattat ett beslut under våren, den 22 april, att vi skulle göra ett listbyte. Och den planen håller, och den tidplanen säger att inom 12 månader ska vi ha gjort listbytet till huvudlistan. Och det är något vi jobbar med och vi ser att det är möjligt att genomföra det. Vi har huvudkontoret i Lund. Och vi har sedan kontor i Shanghai, Aten och Milano. Och även här kan jag säga så här att vi kommer högst troligen under nästa år att öka antalet kontor ute. Och vi har fokus på att öka framförallt vår närvaro i Spanien. Vi har ett starkt partnernätverk som bolag som Syngenta Flowers, som är världens största växtförädlingsföretag. Jag kommer tillbaka till det senare. Vi har även ett partnerskap med Coca-Cola, och då har vi det mot grönt kallbryggt te, och det gör vi från Shanghai. Sen har vi då ett partneravtal med Afri, och det är The Food for the Future, och där jobbar vi framförallt med fokus på havremjölk för tillfället. Vi är ett tight team, spritt över världen, men huvuddelen sitter i Lund. Vi är totalt 35 anställda och ett högt internationellt team med 16 nationaliteter. Det är stark koppling till Lunds universitet, och vi har en stark R&D och mycket fokus på just teknikutveckling i kombination och försäljning naturligtvis. Och vi har hög utbildningsnivå på de här. Vi jobbar med 2 stycken teknikvertikaler. Den ena teknikvertikalen är vakuumimpregnering, och i huvudsak är det den teknologin vi jobbar med mot växtförädling eller växter. Ibland så jobbar vi med båda teknologierna för att skapa det optimala läget för det vi behandlar. Den andra teknikvertikalen är pulserande elektriska fält, alltså PEF. Där vi skapar ett E-fält på så bra sätt som möjligt. Och där vi har en fantastisk påverkan på det vi behandlar. Där vi får en effekt efter mikrosekunder. Där traditionell teknologi kanske behöver halvtimme eller timmar för att uppnå precis samma sätt som vi har. Vi jobbar med de här teknikerna för både livsmedel och växtindustrin. Vi jobbar för att få ut mer näring. Vi jobbar med en förbättrad kvalitet, mer polyfenoler, en bättre öppning på blommor. Även förbättrad extraktion på livsmedel, en förbättrad torkningstid inom livsmedelsindustrin. Jag kommer tillbaka till det här. Förbättrad fermentering, energibesparing, och i slutändan på ett holistiskt sätt så har vi mindre svinn och avfall i det vi håller på med. Så det är en hel bukett av olika möjligheter med just de här 2 teknikvertikalerna som är så skalbara. Jag kommer tillbaka till det här nu senare. Där vi har en mängd av applikationer. Och vi ska ses som ett hållbart företag. Vi är ett holistiskt företag
som har definierat var har vi impact någonstans. Jo, det är naturligt att vi reducerar svinn och avfall i på de industrier som vi är installerade. Vi får ut mer grejer av mindre. Vi skapar längre hållbarhet i de produkter som vi behandlar. Vi har hälsoeffekter genom att förbättra kvaliteten i de livsmedel som vi är med och processar fram med en massa näringsämnen och även hållbarhet som påverkar samhället på ett positivt sätt. Vi har transporteffekter som är fantastiska där vi kan ställa om logistikkedjor från flygfrakt till sjöfrakt. Att transportera torrt istället för vått innebär att man drar ner både volym och vikt. Och sen slutligen så har vi en disruptiv del i hela teknologin innebär att allting går mycket, mycket fortare. Innebär att vi behöver inte lika mycket energi för att göra samma saker som traditionell teknologi gör avseende med mekanisk och termisk behandling. Här är en bild som åskådliggör både livsmedelsapplikationer och växtapplikationer. Och de här applikationerna har vi definierat att alla de här applikationerna ska under perioden 2022-2024 vara i kommersiell aktivitet. Innebär att vi har kunder på alla de här, vi har betalande kunder och vi har tillväxt förhoppningsvis inom alla de här på ett bra sätt runt om i världen. Naturligtvis när man ser den här stora paletten så inser man då, ja men det här är ett stort åtagande, naturligtvis. Men kom ihåg, det är just två teknikplattformar vi jobbar med, så skalbarheten är fantastisk. Så, och det är ju alla dess former, från teknikutveckling, metodutveckling till försäljning till service support. Så vi behöver egentligen inte lika mycket människor som man traditionellt skulle behöva ha för att göra detta möjligt. På livsmedelssidan så har vi Olivcept där vi jobbar med olivoljeextraktion avseende hög kvalitet. Men vi jobbar också nu med att få igenom det mot avokadoolja. Och vi har en pilotinstallation nere i Sydafrika som ger bra utvärderingsresultat. Och jag hoppas att vi kommer ha ett avslut på den installationen mot slutkund. Vi har Jucept mot högkvalitativa juicer där vi både kan öka extraktionshalten till en högre kvalitet samtidigt som vi kan förlänga det utan att förstöra kvaliteten. Och det är ju inte det som är det fina med vår teknologi. Sen har vi då tillsammans med Coca-Cola projekt kring kallbryggt grönt te. Där har vi initialt väldigt goda resultat. Vi har haft en paus i det projektet och kommer återuppta de aktiviteterna i december, januari. Vi har tillsammans med Afri aktiviteter mot havremjölk och där har vi utvärderat detta och det ser bra ut. Det vi gör nu är att optimera behandlingskammare för att kunna köra industriell produktion 24/7. Vi ser också att havre och humle strukturmässigt är lika. Så vi tror att vi kan ta havremjölksapplikationen in mot bryggerinäringen, alltså att förbättra öltillverkning. Och det vi egentligen ser är att vi kan halvera mängden humle i ölproduktion, vilket innebär att det är den dyra kostnadsråvaran i produktionen. Vi är också inne på vinsidan, vinproduktion med Winecept. Där är vi både mot rött och vitt vin. Vi har mängder av förbättringspotential för en vinproducent. Allt från att vi drar ner macerationstiden, alltså tar ut färgämnen, till att få ut mer sulfiter. Innebär att du behöver inte dosera lika mycket kemikalier. Till att du får ut mer vitt vin. Vi får inte ut mer rött vin för den pressar så hårt. Men vi får ut mer vitt vin och relativt sett mycket mer vitt vin. Du får en bättre färg. Du får en bättre body i vinet. Mer polyfenoler. Och vi får ner processtiden av vin. Sen kan vi då stoppa jäsning utan att dosera kemikalier genom att behandla vinet ytterligare en gång. Och döda kemikalier och stoppa processen. Sist på livsmedelssidan så har vi då Drycept och det är ju för att torka rotfrukter, bär, kryddor.
Här har vi ett samarbete med ett företag nere i Tyskland som heter Steinecke. Och vi har en leverans ner på gång till dem som kommer gå i denna veckan här. För uppstart nästa vecka och där vi då kommer att processa morötter till att börja med. Och det blir mycket, mycket spännande att följa. Det här är ju en start på en kommersialisering av just den applikationen. Det vi ska åstadkomma där är att dra ner torktiden till minst 15%, men vi tror någonstans mellan 15-30%. Och när man gör det så innebär det att när du inte torkar det lika länge som tidigare så blir det bättre kvalitet på den torkade varan. Det innebär att det är bättre färg och konsistens på malda morötter sen då. På växtsidan så har vi OptiPost för snittblommor och då är fokus rosor. Det är den stora applikationsområdet, återkommande business i stora tal. Och det kan man säga så här att just nu så är vi, har vi den bedömningen att det som kommer generera kassaflöden nästa år ordentligt, det är Olivecept och det är OptiBoost för Cutflowers. Det är liksom där vi ser tillväxten och där kommer att driva. De andra delarna har vi en bedömning att vi kommer att generera kassaflöden på andra applikationer också. Men storleken på dem har vi inte så klart för oss idag. OptiBoost för sticklingar är då nästa bit som vi också har högt fokus på. Vi släppte ett pressmeddelande här i veckan angående resultat från Mondi som ser väldigt, väldigt spännande ut. Men det är då tropisk skogssticklingar. Då har vi också sticklingar för pelargonier och julstjärnor, alltså det som är prydnadsväxter, som också ser spännande ut. Så att vi menar, vi har, bara man tittar på den här bilden, om man tittar på storleken av industrin, så är här fantastiska möjligheter. På olivsidan då, med Olivecept, vi tar lite fokus på det, så har vi under det här året lanserat ett koncept som heter 2525 som har fått stort gensvar i marknaden. Och vad innebär det då? Jo, det innebär att vi erbjuder kunder att kunna processa olivolja fortare till lägre temperatur och till lägre tid i malaxerna. Alltså vi drar ner malaxeringstiden med 50%, alltså från typ 50 minuter till 25 minuter. Och det här är en batchprocess och det är väldigt positivt för kund. Det innebär att han får en högre kapacitet i linan om antalet malaxer är kvar. Eller så kan han ta bort hälften av malaxerna. Och investerar han i en ny olivoljeextraktionslina så behöver han bara hälften så många malaxeringsapparater. Det innebär att det kan då delvis finansiera Olivecept som investering. Det som blir resultatet av detta, mer än att vi har en effektivitet i processen, är att vi ger en garanti på minst 5% mer olivolja. Men när vi mäter och tittar så ligger vi en betydande del över dem där. Och det här är lite intressant för det handlar helt och hållet om vilka processparametrar kunden jobbar med. Men de som producerar riktigt bra olja tillverkar den med låg temperatur. Innebär att alltså runt 20 grader och det har en avgörande faktor. Och vi lovar mer olja till de temperaturerna och det är väldigt, väldigt positivt. I slutändan då så har vi också en bättre kvalitet. Innebär att vi ser här en bättre färg på oljan och det är väldigt, väldigt tydligt att det är betydligt grönare och mer aptitlig. Och ett högre polyfenolinnehåll. Alltså det är egentligen det man mäter kvaliteten dag till dag på olivoljan. Och de får bättre betalt ju högre polyfenolinnehåll man har på oljan. Och i slutändan mindre avfall. På växtapplikationerna så har vi då OptiBoost för snittblommor, också då OptiBoost för sticklingar. Och metoden vi jobbar med här är i stort sett densamma. Det vi gör är att vi ersätter luft i cellvävnaden med näringslösning. Och då skapar vi en bättre förutsättning för produkten att leva längre. I sticklingarnas fall så rotar de sig bättre, de växer fortare. För rosorna så innebär det att de får grönare blad, en bättre blomöppning och så lever de längre. Så vi skapar på totalen då en massa fördelar i den här industrin. Och värdet av det
får man egentligen mäta kanske under en relativt ett lång tid för att se det riktigt stora industriella värdet. För exempelvis ett företag som Mondi då, som odlar tropisk skog. Och du skördar den efter ett antal år. Och då handlar det om både om hur mycket fortare har skogen växt. Är det mer cellulosa, innebär att man kan få ut mer råvaror i slutändan av det här. Och det här är sådana frågor som vi inte riktigt, vi ser tendenser till det nu. Men vi har inte alla svaren just nu. Så det fulla värdet av detta kommer vi först att se senare. När man tittar då på rostiden, eller vastiden för rosor, så är det på det sättet att här går obehandlade rosor ner och dör väldigt, väldigt fort. Det har alla erfarenheter av. Man kan köpa rosor i butik och i stort sett nästa dag så är i stort sett alla döda då. Behandlade rosor, Optibus behandlade rosor, de står betydligt mycket längre. Och vad är det egentligen som gör att de står längre? Jo, vi skapar förutsättningar att hålla vatten längre. Så att våra rosor som är Optibus behandlade väger mer än obehandlade. Och det här skapar förutsättningen. Och vi säger så här att vi ökar vastiden med 50%. Men egentligen så ökar vi vastiden betydligt mycket längre. Men att vi skriver 50, det är för att vi inte ska få en massa klagomål på att vi lovar för mycket. 50 klarar vi alltid. En kommersiell lina för snittblommor ser ut på det här sättet. Det är traditionellt 3 stycken cylindrar där man behandlar i olika batcher. Och de går synkront då hela tiden. Och det är kort behandlingstid och det är liksom det som är hela grejen. Att det här är en industriell uppställning som klarar i stort sett alla installationer. Och det är ICA Toppen Höllviken som säljer behandlade rosor. Och de har gjort ett koncept och det är egentligen det man ser på höga bilden. Där man beskriver teknologin, vad vi åstadkommer. Och det fina är egentligen att man har höjt priset på en bukett blommor med 20 kronor. Så det är inte helt sådär. Och med det här då så ökar försäljningen. Och butiken tjänar naturligtvis mer pengar. Så det är ett bevis på att kunder tycker att det här är bra. Det ser bättre ut. Men det kanske allra mest optimala testet var då ett blindtest som vi har gjort under 16 veckor tillsammans med Dagab. Där vi har 100 butiker där vi har behandlade rosor i och 100 butiker som kontrollgrupp. Och jämför man dem över 16 veckor och de resultaten har vi här nu. Och de här är ju rätt slående. Resultaten visar då att försäljningen har ökat med 30% och svinnet har minskat med 50% i den behandlade butikerna. Där vi har Optibus behandlade rosor. Det här är otroligt starka resultat, för vi har inte kunnat vara med och påverka detta på ett eller annat sätt. Ingen har vetat var rosorna har varit. Va? Utan det här har bara, ingen som har vetat det, utan det har bara rullat på. På något sätt så är det ju på det sättet att varan i sig själv har ju då marknadsfört sig genom att det ser bättre ut, det är grönare, blommorna öppnar sig på ett bättre sätt, så det är mer attraktivt att köpa rosorna. Så tolkar jag de resultaten. Och det här är vi väldigt glada och stolta för det här är ett fantastiskt industriellt test över teknologin. För det är först när man kommer teknologin ut till kund som man ser om det verkligen flyger. Och jag tycker att det här är en stark indikation på att det här flyger på ett bra sätt. När man då tittar på vår bild avseende marknadsstorlek och den biten så är det på det sättet. Det här är stora världsmarknader vi jobbar med. Och det är kanske det som gör att det här är så himla intressant, för det blir stora tal. Och på olivmarknaden, den totala marknaden, vi skulle sälja maskiner till alla, för så är vårt businesskoncept där. Det är att det finns 30 000 olivoljeextraktionslinjer och vi säger att varje sån här försäljningskontrakt skulle vara, om vi då har 100% penetration i marknaden, 2 miljoner per maskin, det är 60 miljarder i värde. Och då ska man räkna med att vi har dessutom service support på detta. Med både traditionell service men också då slitdelar, reservdelar och den biten. Så marknaden i sig själv bör kunna vara större än så här. Eller är större än så här. Vi bedömer då också att dryckesmarknaden är minst lika stor som olivoljemarknaden. Marknaden för torkade produkter, dry sept, det är en jättemarknad.
Tyngdpunkten på den marknaden är östra delen av Europa, eller östra delen av Europa, och sen då Kina som är en jättemarknad kring torkad frukt och torkade rotfrukter och kryddor. Vinmarknaden känner vi till, en stor marknad att ta sig in i. Här är en marknad som är konservativ. Vi ser att vi har goda resultat, vi har varit hos två stycken vinproducenter under den här säsongen. En i Frankrike, Vino Valli, bra resultat. Vi var hos en producent på Sicilien, bra resultat. Och vi har inte fått och konkluderat resultaten fullt ut. Men det här ser bra ut. Vi har ett bra budskap till marknaden, till vinproducenter. På växtsidan så är den stora marknaden naturligtvis rosor. En marknad på 300 miljarder svenska kronor årligen. Och här har vi ju en affärsmodell där vi tar betalt per behandlad ros. Så det är återkommande intäkter, alltså en SaaS-modell. Där vi ställer ut maskinen och man betalar per behandling och man betalar en minimiavgift. Vi har två maskiner ute idag. Vi har en på APH och vi har en på i England för utvärdering. Vi kommer att ställa ut fler maskiner. Det kommer vara ytterligare en maskin i Europa, det kommer vara en maskin i Kenya och det kommer vara en maskin i Sydamerika. Och vi planerar för att vi ska rulla ut. Och här ligger ju då naturligtvis avtalet med Syngenta i botten. Och de har ju då skapat en säljorganisation för att rulla ut detta. Och nu kör vi onboarding med dem för att riktigt få fart på det här. Sen har vi då sticklingar. Den marknaden är ju inte riktigt lika stor som rosmarknaden och snittblomsmarknaden. Men den är tillräckligt stor för att vara riktigt intressant. Och den här marknaden kontrollerar Syngenta på ett helt annat sätt än rosmarknaden. Det ska man också ha klart för sig. De har idag en marknadsandel i sticklingsdelen redan på 25-30%. Och sätter man en teknologi här så blir det teknikstandard. Nu är jag klar. Jaha, tack för det. Oerhört spännande som sagt var. Jag tycker att det passar ganska bra med föregående talare här och hur viktigt det är. Vi har ju fått in en del frågor här. Jag tänkte avhandla en då som handlar om egentligen den största potentialen på sikt. För att då kan vi ju koppla den till den sista bilden här. Och då, frågan går ju så här. Även om snittblommor och olivolja är de områden som inbringar mest intäkter i närtid, vilken av alla era områden bedömer ni har den absoluta största potentialen på sikt? Och då om man ser din genomgång här, då blir det ju dried food och wine. Är det så vi ska se det? För det, jag fick också intrycket av att ni har ju ganska mycket kvar att göra inom olivoljan och rosor. Fantastiskt mycket att göra. Ja. Jag tror att värdet på en ros är så pass högt så att det är fortfarande den applikationsområdet som jag tror kommer vara störst i framtiden. Och det kommer vara återkommande intäktsmodeller. Sen naturligtvis vin eller dried food. Det är också fantastiskt stora marknader, fantastiska möjligheter. Det är svårt att bedöma. Fråga nummer två här, den globala marknadslanseringen ni kommer att påbörja med Syngenta här nu när jag har pressmeddelat om det. Kommer den att omfatta mer än bara rosor, som till exempel då sticklingar? För det förstod jag att Mondi var sticklingar. Absolut. Det fina med plant är ju att Syngenta-avtalet innebär att de plöjer för oss här. De är ju namnet som borgar för att det här fungerar. Och det skapar ju kredibilitet i marknaden. Trovärdigheten är viktig. Så att Syngenta är med där också, ja. Absolut. Ursäkta. Så att ha Syngenta, det är, avskärmar inte från konkurrenserna utan det öppnar dörrar. Absolut. Så kan man säga. Ursäkta. Finns det en risk att ni splittrar er när marknaden är så pass stor? Jag tror inte det. Jag tror att vi håller ihop det genom att vi har två teknikvertikaler och det håller ihop det här. Naturligtvis så har vi då dessutom ett nätverksmodell så vi jobbar med partners. Vilket gör att vi då får spin-off på deras kunskap och det kommer då gå fortare. Det är inte bara Syngenta, det är Afri också. Afri har en fantastisk kunskap i livsmedelsbranschen och det kommer vi kunna dra nytta av på ett bra sätt. Konkurrenter, finns det några? Ja, det finns ju alltid lite konkurrenter. Det finns en konkurrent nere i Tyskland som heter Elea, men de har fokus på potatis. Mm. Och vi jobbar inte mot potatis. Sen finns där, det finns små startupper, men jag ser inga som får det att fungera.
Och det är klart att om man är en Mondi eller Syngenta så måste man ju ha proof of concept. Absolut. Ja. Hur behåller ni nyckelpersonal och hur attraherar ni ny personal? Ja, vi jobbar ju med employer branding. Innebär att vi försöker vara ett attraktivt företag. Vi har en speciell möjlighet med ett nära samarbete med universitetet. Vi skapar en plattform för att vara med om något roligt, vara med och växa ett företag. Vara ett tajt gäng, platt organisation, för att vara med och driva affär om man är intresserad av det, eller vara med och driva teknik. Och då är man högst involverad i saker och ting. Det är ju ingen som blir osynlig i en sådan organisation. Och jag tror att det kan vara attraktivt för många. Och om man går tillbaka till den här Syngenta då, kan man tänka sig som sagt att ni expanderar inom Syngenta till andra områden? Ja, det tror jag. Mm. Alltså, vi ser ju Syngenta exempelvis mot Kina som ett väldigt, väldigt starkt kort med tanke på att de ägs av kineser och ska börsnoteras i Kina. Så vi ser det som en väldigt språngbräda in i Kina. Och Kina idag sägs vara världens största ROS-marknad. Ursäkta. Och om man tittar till analys så finns det ju en analys ute på marknaden från Erik Penser. Och det är väl svårt att kanske kunna kommentera kursen. De har ju en betydligt högre kurs än dagens kurs. Målkursen är 136. Men däremot kanske du kan kommentera lite grann metoden. De använder ju en compounded average growth, det vill säga genomsnittliga tillväxten som ligger på 37%. Och sen så har de en VAC, då, en viktad genomsnittskostnad på 16%. Är du bekväm med att man förväntar sig att ni ska växa med ungefär 40% om jag nu höftar per år? Ja, alltså det tycker jag att man ska vara. Jag tror att det är alltid svårt att säga, va? Men med tanke på att vi är på en världsmarknad, vi är inom stora områden, så känns inte 40% högt. Nej. Det känns som att vi kommer vara över det. Och vad blir nästa hållpunkt som marknaden ska hålla ögonen på här nu? Blir det resultat eller ligger det något pressmeddelande i loopen som du kan slänga fram så här? Ja, men alltså som julklapp. Eller hur? Men vi hoppas alltid på pressmeddelanden. Ja. Trevliga sådana som julklappar. Vi ser att det händer mycket i marknaden. Och naturligtvis så har vi affärer igång på många håll och så jag hoppas att vi kommer kunna ge julklappar till våra aktieägare och ha en bra start för nästa år också. 2022 blir mycket spännande. Mycket spännande. Ja, Johan, tack för det. Lärorikt, spännande och det ska bli kul att följa utvecklingen här. Tack. Tack.